iranska kvinnor för att stötta Shahregimen i Iran kräver varmaste solidariteten. Solidarisera med dem och deras kamp och kräv tillsammans med dem islamiska ledarna föreställas inför rätta för brott mot mänskligheten. Solidarisera med tusentals arbetarrättsaktivister, solidarisera med kvinnorättsaktivister, solidarisera med studentaktivister som försöker avsätta islamiska regimen. Men det finns fraktioner i själva regimen som försöker behålla det. Det här är ett regim som under 3 decennier har avrättat mer än 100 000 politiska fångar. Det är en regim som har tvingat iranska folket en fängelse så lika stort som Iran. Det är en regim som under 3 decennier systematiskt genomdrivit könsapartheidsystem. Det är en regim som har tillämpat sharia-lagarna. Det är en regim där barnen avrättas, 9-åriga flickor våldtas under sharia-lagar. Men iranska folket har bestämt sig att störta islamiska regimen. Solidarisera med dem och solidarisera med deras kamp för att avsätta islamiska regimen. بده برام سوال بده. برام سوال بیا بده. برام و بزاد و این دوتا داره میگیره ولش کن. Nej till diktator! Nej till diktator! Iranska ambassaden, terrorcentralen! Iranska ambassaden, terrorcentralen! Nej med islamiska våldsregimen i Iran! Nej med islamiska våldsregimen i Iran! Magda Jumhuriye Islami! Magda Jumhuriye Islami! Iranska ambassaden, terrorcentralen! Nej till diktator! Nej med islamiska terrorregimen i Iran! Nej till diktator! Magda Jumhuriye Islami! Nej, Jumhuriye Islami! Den 20 juni 1981 var en av de blodigaste dagarna i modern historia. Den dagen började med en demonstration och slutade i en massaker. Den 20 juni 1981 bevittnade det iranska folket ett folkmord, mordandet av en hel generation. Den barbariska regimen attackerade, arresterade, våldtog och avrättade tusentals människor från oppositionen. Syftet med detta blodbad var att skrämma och tysta ner alla frihetskämpar och stabilisera sig vid makten. De människor som deltog i demonstrationen och riskerade sina liv kämpade mot klassamhället, orättvisor, fattigdom, exploatering och det enorma förtryck som de tvingades leva med. De riskerade sina liv för att kämpa för jämlikhet, frihet och välstånd. Efter denna dag flyttades
förgångna av lek och än idag vet vi inte namnen på många av de som avrättades då och de aldrig sa sina namn vid avrättningarna. Vi som har bytt liv och som har lyckats fly denna barbariska regimen är folkets röster. Vi vill att om världen ska upplysas om den iranska regimens blodiga politik och det faktum att det mördar för att tysta. Den 13 februari 1991 var de som nu kallar sig själva ledare av den gröna rörelsen. De som är utkastade av makten, Mousavi, Karnovi och Khatami och många andra reformister i makten. De var en del i den beslutande makten och var en del i de tillämpande organen under ledningen av Khomeini. Den iranska kapitalistiska islamiska regimen måste veta att oavsett hur många de dödar, hur många de försöker tysta med, så fortsätter folkets kamp och den fortsätter ända till den regimen störtar för medlem i iranska kapitalistiska islamiska regimen. Länge leve socialismen. Göteborgs socialisternas vår. Tack så mycket. Nej, det var de bestämde.